7, Borr, Odin. Ja, det är andra två, tre Sandfinger, två andra två, de fyra halsa loter, det intervjuer då för 9 Obrage. 500 meter har vi avräckat på 1.18,2. Borr, tre Sandfinger, över vid färdet från 7, Borr, Odin. Lämnar fyra halsa loter som första häst i andra två, med Dennis Rygg, 9 Obrage. Tre Sandfinger, ledningen har vi kravat 1000 meter på 1.19,3. Riktar varje mål, tre Sandfing har fyra halsa loter på utsidan. Perfekt planerad som tvåhjärta på en del där. Obrage, han är inte nöjd, det är utvändigt. Ulf Olsson gång på fyra halsa loter. Ja, de här är upplåt för början. Tre Sandfing, här kommer fyra halsa loter. Fyra halsa loter kopplar direkt på tre Sandfing. Nio Obrage som tredje. Fyra halsa loter tar på matt och värmar till mål. Gör det nio Obrage. Fyra halsa loter, så är det nio Obrage som värmar till sista biten. Halsa loter!